Hur kom du in i skådespelarbranschen? Det var som livet ser ut, att man möter olika människor och sen halkar man in på det av en tillfällighet. Det är ingenting som jag funderar på när jag växte upp, utan det var idrott och kampsport i synnerhet som gällde. Och sen när jag var runt 25 så träffade jag en kollega som vi satt en kväll och snackade, och sen helt plötsligt så kom jag på den här briljanta idén att han skulle börja undervisa mig skådespeleri. Och sen började jag med det, och sen började jag söka scenskolan och bla bla bla, och sen du vet, lång vandring. Efter din roll som Seth Rudell, blir folk rädda för dig på stan? Det hoppas jag inte. Nej. Får de skylla sig själva om de inte kan skilja mellan dikt och verklighet. Finns det några likheter mellan dig själv och Seth? Alla roller man gör, oavsett vad det är för roller, så plockar man ju saker från sig själv. Det behöver inte vara att du är sån, men det kan ju också... Alltså, erfarenheter. Ja, erfarenheter, möten du har gjort, situationer du har varit i som påminner om det. Jag vet förflutet som gammal dörrvakt på 80-talet, 90-talet i Stockholm. Början av 90-talet, synnerhet, slutet av 80. Och där rör sig ju folk liksom, både högt och lågt. Det är direktörer och det är gangsters och det är allt möjligt. Så. Och då lär man ju, när man står som dörrvakt, då lär man ju känna folk. Precis. På alla sidor. Och där har man ju många liksom karaktärer, utan att jag imiterar ingen karaktär. Men det är ett hopkok av de erfarenheterna, de man har sett. Och sen sin egen idé om hur fan funkar en sån här kille liksom. Du öppnade ju en kampsportklubb sen. Har du något band till den idag? Eller? Nej, det har jag inte. Den slutade jag med. Kommer inte ihåg, början av 90-talet. Men det enda banden jag har, det är att jag tränar för skojs skull själv liksom. Hur går det att spela in den norska filmen Genvägen? Snarvägen, det var kul. Norrmännen är bra att jobba med. De har ganska bra resurser. De tar sitt jobb på allvar. De är förbaskat trevliga. Det var en cool grej liksom. Ja, nej, gillade du den i rollen där som har... Ja. Märklig. Alltså det är sån här, jag tittar inte på såna filmer själv. Såna här. Nu är det ju ingen splatter, men det är ju, lite så här perverterad, Alla helgons blodiga natt, fast ändå finns det någon, inte så makaber, men ändå. Ja. Jag tycker inte om såna filmer själv, men det var så här, det var rätt kul erfarenhet. Och det är samma jobb där, vad gör man? Det är en kille som har lite konstiga böjelser, eller hur nu ska det tryckas. Har du någon inom svensk film du skulle vilja jobba med som du inte fått chansen med? Som skådis, regissör eller? Allt. Skådis och regissör eller? Nej, men det finns många som alltså, det finns en regissör som jag har jobbat med som heter Micke Malsemann, som jag tycker är en förträfflig regissör. Jag skulle gärna jobba med Thomas Alfredsson. Simon Kaiser som har gjort Torka aldrig tårar har jag jobbat med lite grann. Alltså det finns ett flertal regissörer som jag tycker är väldigt bra. Sen de jag redan har jobbat med i Falk som jag gillar också. Alltså det finns många. Men just de här tre tycker jag står för något äkta speciellt uttryck liksom. Thomas, Micke och Simon. En av dina första lite större roller var ju filmen Under ytan. Ja. Hur fick du den rollen? Jag tror att jag fick den via Micke Persbrandt, som är en god vän till mig. Jag kände han länge sedan, krogsvängen på 80-talet. Jag tror att han rekommenderade mig för den. För att de saknade, alltså de behövde någon sån där typ. Och det är samma där, varje roll som man får säger skådespelare att det är en personlig förolämpning. Sen får man tolka det hur man vill. Liksom. Nu i Johan Falk-filmerna kommer vi få se mer av Seth Rudell. Hur känns det att du får större del av rampljuset nu? I love it. Jag gillar det därför att det är, om vi bortser från den narcissistiska faktorn är, som skådisar, du vet, såhär spelar. Det är kul. Därför att det är en karaktär som jag tycker är häftig att utveckla. Och göra till en hel människa, inte bara till en tatuerad gangster med rakat hår och muskler och delakt sinne. För det är inte alls så. Det här är hans, han jobbar ju, det är hans business liksom. Sen måste vissa saker göras på grund av att han ska upprätthålla sin balans.
Men han är ju en människa. Det är ju ingen fullblodspsykopat, även om han har någon defekt som får honom att göra såna här saker som vi andra ryggar för. Men samtidigt så vill jag plocka fram den varma sidan. Där tror jag att det är en av anledningarna till att folk gillar honom. Mm. Att han är mänsklig. Det går inte riktigt hela vägen. Det går inte riktigt bra. Han står med sitt barn där och är lite tafatt och i nya säsongen så blir han liksom inlindad i det här. Fan, ska behöva tjalla. Ja, hur fan ska jag göra då? Men jag kan ändå få ut någonting. Alltså han försöker höra. Som vi gör med människor när vi blir panikslagna eller blir pressade mot vägen. Vi försöker så gott det går bara, ja men säg vad det liksom. Precis, men han är en väldigt intressant karaktär. Tycker jag, som har växt mycket bara i de här nya filmerna. Jo, han är det, och det är ju mycket tack vare att jag får forma honom som jag vill. Mm. Jag har ju fått det förtroendet redan i säsong 1 och det var väl där jag gjorde något avtryck som de gillade att bygga vidare på. Så det är en karaktär värd att bygga, så att säga, seriefilmer kring. Och så har han sin motsats i Johan Falk och polisgruppen. Så när filmerna tar sig emot väl, så tror du vi kommer att få se en tredje säsong? Ja, det hoppas jag. Vi pratar om det och det spekulerar. Så det är redan... Jag har hört rykten om det också. Men... Ja, det är på G. Men sen ska ju allting landa med ekonomi och allting. Va? När de senaste tror jag i alla fall har legat på film av EU-toppen. Ja, ja, vi har goda förutsättningar för att få göra en trea, vad säger jag. Och det går att knyta ihop säcken med en tredje säsong. Det är ingenting som ska fortsätta i all oändlighet. Så är det inte tänkt, men det finns möjlighet att göra ytterligare en säsong. Och det kommer man ju kunna haja. Det förstår man ännu mer sen när man ser sista avsnittet, att det går att spinna vidare. Ja, det ser vi fram emot. Ja.